Oh, Chanda! Did you throw up? Yeah, he threw up on you. Det här är som Skansen, var 10 gånger värre. Känns ju som de ska hoppa på en när du hör det där ljudet. Ja, då är det så här, nu hoppar han ner från träd och ska attackera det. Tjena, tjena. Jag har hittat hit också. Nu är vi i Ubud. Och vi har varit på här vår tredje dag i Bali. På Bali. Det borde det vara, va? För du kom till Bali samma dag som jag gjorde, fast du kom typ 12 timmar tidigare. Ja, jag kom mitt i natten. Så fick sova där några timmar. Sen kom Oskar fram. Du hade precis vaknat när jag kom. Ja, det hade jag. Shit, vad trött man var. Hade ju knappt sovit på tre dygn. Det var mycket som hände där. För du hade ju lite problem att ta dig till Bali. Det blev lite problem. Jag var ju först en stopover i Berlin några timmar, sen i Abu Dhabi typ 20 timmar. Och sen kom jag till flygplatsen i god tid, kanske 2 timmar innan. Men sen satt jag utanför incheckningsdisken i någon timme. Och då missade jag precis deras regel om en timme skulle man vara där innan och checka in. Vilket jag inte hade någon aning om. Och därför kom jag inte in. Tjafsade lite med emiriterna där borta. Men nej, kom inte in. Så då fick jag hålla på att springa runt på flygplatsen. In bland bagagen och leta efter min väska och hålla på. Till slut lyckades jag hitta en annan biljett från Dubai. Då fick jag åka taxi till Dubai. Det har du inte berättat för mig. Nej, det har jag inte gjort. Ja, det tog ju 2 timmar. Sitta där i en taxi liksom helt slut också. Och sen flygplan därifrån till Brunei. Då däckade jag totalt på flyget. Och det var lite halvskär att åka där också. För det var som en jävla berg- och dalbana. Man åkte upp och ner. Det var mitt över. Ja, känns som en tornado tag där. Tror jag skulle dö. Ja, sen i Brunei några timmar. Sen fram till Bali till slut. Ja. Och så kan det gå. Och jag hade lite missöde också, men inget jämfört med vad du hade. Nej. Jag behövde tydligen ha en biljett in i landet. Men vi hade ju läst på massa ställen att man inte behövde det. Att man kunde köpa ett visa på plats för 35 amerikanska pengar. Eller att du behövde inte ens visa någonting alls. Nej, jag bara kom in. För du hade ju inte heller utresebiljett ur Indonesien. Nej, det hade jag inte. Nej. Det var ändå gratis. Men det kanske är australienarna som måste ha det av någon anledning. Ja, de var lite noggrannare där. Så jag behövde köpa en biljett från ut ur landet. Och den kommer jag inte ens använda. Nu är vi i Ubud i alla fall. En liten stad i centrala Bali. Fått välkomstdrinkar här på ett hotell. Papaya juice. Vad tycker du? Ja. Ja, det är de jag smakar papaya tidigare. Aldrig. Nej, det var speciellt. Ubud ska vara en den finaste salen här på Bali kanske. För att det är en massa tempel och grejer. Och var vi bor nu, det är helt amazing plats. Mitt inne på i ett kvarter. Och så fick vi gå in bland hus. Och sen här har vi nu ett eget hus nästan. Ja, i princip. Och det är massa statyer och det ser ut som ett tempel verkligen. Där vi bor. Ja. Fåglar överallt också. Små burar. De håller på att prata. Det är hur kul som helst. Liksom, man fattar. Fan, är det här? Blandning mellan zoo, tempel och hotell. Ja. Och djungel. Vi var i Kuta innan vi kom hit. Vi bodde på samma hotell i 2 dagar. Igår testade vi att surfa lite. Det var första gången för dig på väldigt, väldigt länge. Ja, jag gjorde det för 2-3 år sedan. I Spanien. Det var det var ju lite nyligare. Jag testade det i Australien. Det här var min 4:e gång nu. Första gången i Bondi gick bra. Andra gången i Noosa gick inte bra. Och 3:e gången i Noosa gick inte bra. Men den här gången gick bra. Det gick riktigt bra. Såg jag han surfade runt på vågorna. Ja, jag stod ju säkert. Jag surfade ju i alla fall. Ja, det stod ju ganska länge. Så det var en bra bräda. Nu ska vi utforska Ubud här. Det ska finnas apor. Vad mer? Ja, något tempel tror jag. Sen
Så får vi se. Googla lite bara vad det finns här. Får se om vi ska vara här i en eller två dagar. Mm. Och sen ska vi åka till Lombok i tanken. Eller Gili. Eller först. Ja, någonstans ska vi i alla fall. Någon annan där. Och sen kanske Komodo. Och sen kanske en vulkan. Yes. Bara att vi inte har tid för allt det här. Och sen jogga jag kartan. Mm. Vi får se vad som händer. Vi kommer nog behöva skippa minst en av de där grejerna. Ja, troligtvis. Mm. Ja, det är löst. Tack. Nu kommer det lite grejer där. Är det kaffe? Is it coffee? Ja. Oskar fyller ju år idag också. Ja, just det. Just det. Det glömmer jag bort hela tiden. Det är väldigt kul. Det händer så mycket. Ja. Så det firar vi här i Ubud. Vi var ju ute lite igår också. Vi råkade somna. Ja, så jävla illa. Drack en del på en liten klubb där. 88, den bästa klubben i världen. Var det DJ-lista också? Ja, var DJ Top Mag, eller vad den kallas, den där listan. Det var säkert en bra klubb. Kunde dricka hur mycket vi ville och käka så mycket vi ville under 3 timmar. Sen ja, gick vi hem. Vad hände då? Och skulle bara ta en liten tupplur, men då somnade vi. Mm. Så det blev ingen klubb. Nej. Jag vaknade klockan 7 och bara, oj. Det finns ju massa roligt här. Där har vi en liten fågel. Och där borta en liten kanin. Den äter ju utav de här grejerna. Vad är det ens för grejer? Vi måste kolla upp. Det är massa paket med typ blommor och grönsaker de lägger ut överallt. Och så här är det ju kuta också. Jag ska försöka att visa hur vi bor, men det kommer vara rätt svårt. För det är väldigt trångt här. Massa fina hus, massa träd, massa statyer. Där är en staty. En fågel här. En till fågel där. Vi hade fjärilar här förut också. Så det känns som vi bor i ett tempel. Staty igen. Här är vårt hus. 9,4 på booking.com. Och vi fick betala 300 000 indonespengar. Det är mindre än 200 kronor. Här har vi en annan fågel som är fri också. Här är massa små statyer. Tempel. Så vi bor ju typ i ett tempel. Vad ska jag förklara? Var bor vi? Var vi bor är en jävla bra fråga. Någonstans i Ubud känns som ett stort tempel. Mm. Massa fåglar överallt och kaniner och intressant. Och det kostar en del att bygga det här stället. Ja, och vi får betala mindre än 200 kronor för en natt. Ja, verkligen. Och ingår nummer ett som verkar vara superbra också. Ingår frukost, wifi, ja. Vi har toalett på rummet. AC. Would you recommend? I would recommend this place. Yep. Va? Jag plötsligt började slika. Så. Oh my god. Vår gulliga lilla fågel. Svastiastu. Måste kolla upp vad det här är för art. Ja. Lite mindre pipi. Var det den som lät? Ja, det var den. Där är kaninen igen. Och vi bor här. Is this a temple? Vi bara gick in på en bakgata här och så hittade vi det här stället. Nu när vi är asiatiska länder måste vi testa deras lokala specialiteter. De ska ha matlagningskurs här. Vill du gå på det? Maybe. Jag är ingen matlagningsfreak direkt, men kan jag bara läsa någon? Nej, du och din pulvermat. Pulvermaten funkar bra. Den kan jag laga som en kock nu. Mm.
Är det din brorsa? Det är min brorsa tror jag. Ja. Sitter här och käkar. Tack. En hund. Wow. Lunapa. Sätt dig på knä bredvid. Då kanske den hoppar på dig. Ja, den kommer börja hoppa på mig. Ja, det är det du vill. Ja, vill. Ja, vad gör du? Du går med grejer. Oj, han var bra att hoppa. Får du went for a camera. Om jag hade velat ha regn skulle jag stanna kvar i Sverige. Mm, det är spärregn här. Av någon anledning. Det är snällt, de letar bara loppor. Ja då. Ja. Kampanjen då. Det kostar lite bra då. Lite mer till då. Bara lite blött. Ja, lite halv. Jag ser att det är en apa bakom dig. Wow. Wow, det är väldigt bra. Hoppa. Vad ska jag hoppa? Kom med. Jag fattar inte. Nej. Sitter där. Håll in. Finns ingen banan där? He's key monkey. You see what I mean though, they spend ages on you when you give them food. That's good when I'm in water. Yeah. He'll bite. Sadly. Now he's gonna leap off onto somewhere on. Oh, Chanda! Did he throw up on you? Yeah, he threw up on you. He's coming off. Han såg den att jag hade under. Han såg att jag hade en banan under. Han sträckte sig efter. Hoppas han på rabies nu. Alla vet inte på rabies. Men han bet ju mig en av dem. Bet han? Ja. Där bet han, men det blev inget hål. Nej, det måste ju bli jätteont. Nej. Det blir jättevassa tänder. Ja. Huden är som pansar. Den där sista apan kräktes ju på mig. Det var den bananen, så nu har jag fått tvätta hela tröjan i vatten. Men det är fortfarande en massa banan. Nej. Vad bra vi var.
Stick. Men jävligt listiga de här. Jag visste inte ens att den var där. Nej. Och jag visade inte ens att jag hade banan. Nu kommer han igen här. Mattias, var beredd. Öppna bananen så att han sitter och äter på det i så fall. Uh-oh. Vad gjorde du? Jag fick ta den där på mig. Okej, nu drar vi härifrån. Ja. Hämta en apa jag kan åka med. Behöver banan för det. Bali. Watching a wild Matthias in his natural habitat. Now we see him interact with a monkey. That was not a good idea. He gets scared and run away. Yes, I'm fucking scared. It's his natural instinct to run. He gives it another shot. Let's see if he's brave enough to touch it. Shit. I'm gonna go touch it. Nu är det Planet of the Apes and the Human Massacre. Ja, det är verkligen Planet of the Apes. Här kommer ju slappta. De låter också. Ja, de börjar skrika bara att de ska mörda oss. Ja. Koordinera anfall. Och det är massa ungar, alltså mammorna kan ju bli arga. Mm, vad kan jag göra? Men de blockerar vår väg. Mm, det här är vår väg. Mm. Vi ska faktiskt förbi här. Vad sa du? Ja, det känns lite sjukt. Man bara promenerar igenom. Ja. Det här är ju fan deras lilla ort. Mm. Som är riktigt inkräktare. Men de attackerar inte i alla fall. Nej. Det här är som Skansen fast 10 gånger värre. Känns det som de ska hoppa på henne när du hör det där ljudet? Ja, då är det så här direkt. Nu hoppar de ner från träd och ska attackera det. Mm. Wow, de där ljuderna ser ju inte härliga. Okej, nu går vi härifrån. Ja. Vad gör han? Det ser ut som att han tvättar någonting. Eller nu försöker han krossa bladen med stenen. Det är inte min. Kan du gå och fråga honom? Mm, helt enkelt. Vad är det för väder? Det är varmt som fan, men det spöregnar. Vi går runt med rishatta på oss. Jag äter glass. Ja, lite oklart där. Ja. Och du har polis, jag och linne. Ja, det är ja, väldigt oklart. Jag har shorts, du har långbyxor. Mm. Gissa vem som är kall, gissa vem som är varm. Jag är ganska varm, du också faktiskt. Aha, okay. Mm. Men innan så frös jag. Mm. Jag tror att man tog frys på sig. Mm. Det är salamander där inne. Mm, och vi trodde inte den var riktig. Det såg ut som en klistermärke. Salamander har hjälpt nu kommer draken. Mm. Nu rishatt mannen med draken. Wow, vilka ben! Och, är det ett huvud bak till också eller vad fan är det? Nej, jag hoppas jag inte. Vilka två huvud. Fan såg det. Nu kommer den att springa upp där. Vi ska fira mig för att se på någon restaurang nu, eller vad ska vi göra? Ja, en fin restaurang ska vi gå till. Mm-hmm. Och så jag får välja finaste restaurang i stan. Mm-hmm. Det jävlar. Det blir käkas. Ja. Vad är indisk kanske? Indisk. Är det det du då? Nej, det var det vår finaste restaurang. Vi såg det. Okej. Okay. Hur kör du? Nu ska vi ut och fira mig för oss idag. Och jag har på mig någon lokal dress. Jag vet inte. En show. Nej, tyvärr. Men ja, indonesisk, faktiskt manlig direkt. Balinesisk till och med, tror jag. Och en rishatt har han hittat här också. Ja, det är ju
det är underbart. Nu kör vi. Jävlar ska det ätas.